Stort tack till våra sponsorer som gör det här programmet möjligt. Zeta, Melleruds alkoholfria pilsner, Amazole, Barbera di Alba, restaurang Tegelbacken. Dagen till ära så har jag bjudit in en person som jag själv träffade för första gången för närmare 20 år sedan. Sedan dess så har jag följt den här personen med spänning i många, många timmar. Därför att jag själv älskar att titta på bland annat fotboll. Ikväll står det italienskt på menyn. Och vem är det som bestämmer? Är det jag eller Ola Wenström? Marcus och hans mat. Alltså, om jag känner honom och hans rätter så är det elegant, avancerat, men ändå inte märkvärdigt. Jag ska bli bjuden på min favoriträtt. Jag ska få se hur man gör saltimbocca alla romana. Eller alla Marcus kanske. Men det ska bli kul att se. Och framförallt gott och smak. Ola, välkommen. Tack Marcus, ja. Härligt att vara här. Kul ja, men, att se dig. Ja, på detsamma. Riktigt. Det var ju länge sedan. Ja, det var ju det. Ja. Faktiskt. Men du är det lik. Detsamma. Fast jag följer ju dig. Jag har följt dig genom åren. Ja, bra. Alltså, du har råkat titta in på rätt kanal. Ja, exakt. Då och då. Ja. Ja. Men jag måste då erkänna. Vi har ju träffats förut, för det är närmare 20 år sedan. När jag vann årets kopp. Mm. Men sen har jag ju då, eftersom jag är besatt av att titta på fotboll och framförallt Champions League och sådär, så har jag liksom följt och hängt med och sådär. Så att det känns väldigt bekant och det känns väldigt stort att du är här. Jag är väldigt hedrad och glad. Tack detsamma. Ja. Dyker upp ju här och var. Jag är lite nervös därför att nu ska jag ställa frågor till dig. Annars är jag ju van att se det att du leder och pratar med experter och det är inslag och repriser och detaljer och sådär. Mm. Så att jag kanske tar över. Nej, jag ska inte. Vi får se. Det är, alltså, om du vill och du känner att det behövs så gör det. Jag är det är nervös för att jag ska svara på frågor istället ja, för att ställa du vet dem. Ju inte vad jag har förberett för frågor. Det är enklare att ställa. Mm. Du vet ju inte vad jag har förberett för frågor. Nej, det vet jag inte. Jag har förberett här tilltugg. Det finns charkuterier, burrata, parmesanos, lite olika röror. Mm. Så ta för dig. Vad vill är det du så? Ja, vad vill du dricka? Det finns god alkoholfri öl, det finns gott rödvin, det finns... Alltså, jag lagar ju jättegärna mat hemma och alla mina recept har samma start. Okej. Okay. Man öppnar en öl. Då gör vi det. Ja, alla recept börjar så. Går det bra att dricka ur flaska eller vill du dricka ur glas? Ja, men jag häller gärna upp. Ja. Är det du eller jag som häller då? Du häller upp. Okay. Du häller upp din öl. Man vet inte hur mycket man får ta för sig i köket. Nej, kör bara. Här, liksom. Det spelar ingen hur roll. Mycket det, chef det är du är. Nej, alltså, grejen är den. Kör du bara och känner jag att det är dags att säga ifrån så kommer jag göra det. Skål. Kul att vara här. Ja, välkommen. Verkligen. Tack. Men du, du har ju bett mig att laga en rätt. Nervös? Ja, eller nej ska jag säga. Jag är inte nervös för att laga rätten, för det har jag gjort tidigare. Mm. Men det är klart att jag är väldigt spänd på vad du ska tycka om den. Därför att du har ju förmodligen då ett förhållande till den här rätten som du ja, saltimbocca alla romana. Ja. Eller blir det alla Marcus? Du vill ju göra en twist. Nej, jag kommer göra en klassisk. Sen kommer jag göra ett tillbehör till som jag hoppas att du ska gilla. Men det avslöjar jag inte riktigt än. Jag tror att första gången jag åt det här var på en tågluff så länge sedan. Ja. Alltså, Interrail-kort. I Trastevere i Rom. Det var varmt. Det var mitt i sommaren verkligen. Mm. Urlakad efter att ha traskat runt på alla gator. Mm. Runt de historiska platserna som finns där i Rom. Och satt där i Gamla stan och blev helt förälskad. Och vad kan jag ha varit då? Det var 15 års ålder eller något sånt där. Men du la ändå pengar på att äta en saltimbocca? Jo, men jag hade väl sällskap av någon som hade plånbok just i det tillfället. Ja, okej. Och men blev så här helt stört förälskad i renheten, enkelheten men ändå tydligheten. Att det smakar så mycket av så lite. Mm. Ungefär så uppfattar jag den rätten, italiensk mat överhuvudtaget. Och sen dess så jag liksom låste den som favoriträtt. Ja, jag fattar. Så även om jag kommer äta godare saker sen i livet så är den fast. Men det är det den rör man inte. Nej, men jag fattar. Det gäller att bestämma sig liksom. Det är ju precis så. För att min uppfattning är att mat som man äter tidigt i livet, det blir någonstans en referens och ett facit för hela resten av ens egna liv.
Ja, men det här var ju ett sånt tillfälle där det var liksom miljön och hur det, ja, hur det luktade, hur jag kände mig trött i kroppen, mm, men ändå efter en solig dag i den här miljön. Och det var en upplevelse, ja, mer än bara det som låg på tallriken. Men det är verkligen någonting som jag tycker är gott sen också i smaken. Men för er som inte vet vad saltimbocca är så kanske vi ska förtydliga att det är ju då kalvkött. Jag har svensk kalv innan lår som jag kommer skiva och sen är det smaksatt då med salvia, lufttorkad italiensk skinka, prosciutto som man steker och sen gör man en enkel steksky i samma panna som man, mm, har stekt köttet, mm, med lite vitt vin, kalvfond. Svensk kalv innan lår. Nu sitter du där så det är bara att ställa frågor, ja, hur mycket du vill om du undrar. Du får den här så tunn som det bara går och bankar ut den sen? Nej, jag kommer inte banka ut. Alltså, grejen är den att man ska ju såklart ha tunt kött, mm, men jag tycker inte att det får vara för tunt därför att då blir det överstekt väldigt snabbt. Mm. Så man vill ju någonstans, det ska ju vara så pass tunt så att det blir genomstekt men det får inte bli torrt. Så att jag kommer göra så att jag delar det först på den här ledden. Du har tänkt ut på förhand. Ja, jag tänkte ut på förhand. Ja. Det, jag tyckte det var bra att du kunde göra det här också. Det är för att jag sällan köper kött. Okay. För det, ja, blir nästan alltid kyckling och fisk. Jag alltså, gå, rotera, ja, mellan de, ja, två nästan. Och så lite och sallader här... och så. Så att du får jättegärna visa det. Det går ju att göra det här på kyckling också om man vill. Men, nej, men det... god kalv är ju något speciellt. Ja. Och sen så skivar man bara. Och sen gör jag så här nu eftersom jag har en stor skärbräda. Så nu lägger jag ut de här köttbitarna sen. Brukar du då peta ihop dem där med någon tandpetare eller så också? Absolut. Ja, men jag tycker det är smarta. Nästan att det ser snyggt ut också, eller vad säger du? Nej, men det är därför att man vill ju säkerställa att salviabladet och prosciutton... Att det finns där, ja. Ja, men sen måste man ju ta bort dem innan, mm, man äter, för det är inte så roligt att få en tandpetare i. Mm. Eller hur brukar du göra när du gör din saltimbocca? Ja, nej, men jag kniper ihop dem med något. Ja, med något? Ja. Tandpetare. eller tändsticka om man, nej, inte har. Jo, men vad fasen, det är inte säkert att det finns tandpetare. Men då kommer du till den stora då frågan. Man, jag tar bort tänd. Gör det? Eller är det en använd tändsticka? Det hade ju kunnat vara något. Flamberad saltimbocca. Live liksom på, med tändsticka som alltså, håller tänder ihop. Tänder eld på det, vid bordet. Ja, det är ju nytt här. Nu är det ju, ja, nu är vi någonting på spåren. Det kan du ju få göra när jag kommer till din YouTube-kanal. Mm. Vi gör så här. Vi gör de här. Det kommer räcka. Vadå? Kommer det räcka? Hörde jag det? det tror jag. Mm. Ja, nej, jag får nöja mig med det som bjuds helt enkelt. Annars så gör klart. Jag mer. Lite peppar. Och jag kommer ha lite salt på. För eftersom prosciutton är ju salt. Mm. Så. Vågar du det alltså? Ja, men lite. Salvia. Mm. Ska vi ha såklart. Salvia, ja, och rosmarin. Där har de. Ja. Det är mina absoluta favoriter. Salvia är så lite jag blir lite speciellt. Så här, ja, men det är ju alltså, bara jag lägger älskar, på det där. Jag älskar också salvia, men den är inte så jättevanlig i svensk, nej, matlagning, men i det italienska köket så är, mm, det ju väldigt vanligt. Prosciutto ska jag ta fram. Bra. Då smygäter jag lite under tiden. Ja, ät under tiden. Men du, italiensk mat, ja, vi är inne på det, att det är så, det är liksom råvara, ja, och sen bara tsch, tsch. Ja. Alltså, om man, eller är det för tråkigt för dig som en riktig vass kock, italiensk, nej, mat, förstår, nej, du? Ja, ja, ja. Att du inte får göra så mycket, du får, nej, inte visa hur modig du är med din käp och svärd liksom. Nej men alltså, det finns ju en skillnad i, alltså, jag brukar säga så här, att göra det enkla, perfekt. Mm. Det är ju det som är det svåra. Mm. Okay. Att göra avancerade saker och dölja dem med tekniker och så vidare, det är ju ganska enkelt. Och då kan man ju lätt finta bort sina gäster med, mm, att man har bakat in och gjort så och pratar och pratar. Men ärlig matlagning som, mm, jag upplever i italienska köket och mycket kring medelhavet överhuvudtaget, mm, det är ju riktigt svårt. För det gäller ju att välja bra råvaror, sätta det här nu, mm, att det blir, ja, bra. Det är alltså, det jag ska känna av här sen. Och, ja, exakt. Så det är ju inte helt, alltså det är ju, för mig är ju det riktig matlagning och, mm, satsa på att få det så nylagat som möjligt då. Mm. Prosciutto, mm, lägger vi på. Och jag tycker det är enkelt att köpa färdigskivad och sen dela det bara, för då blir det... Duger det? Det, ja, absolut. Jag kör ju då
Jo, men det är ju elegant. Tandpetare. Ja. Och då brukar jag bara ta den så där och fästa. Och det är ju bara för att det ska sitta kvar på när man steker. Men vet du, vi skiljer oss här. Ja. För att nu är inte jag som ska komma hit och komma hit liksom. Jo, men varför du gör på det här sättet, för jag brukar köra alltså tunnare och så vika ihop så att det ligger emellan. Det är därför man kan klara sig. Att salvian och skinkan ligger inklämda. Men här kör du alltså singelvarianter. Det är så här jag har fått lära mig att göra saltimbocca. Mm. Det du gör, det är någon form av fylld schnitzel. Missuppfattat hela livet, alltså inte. Min egen favorit. Det går absolut bra. Man kan göra på det sättet. Jag gör så här därför att då blir tillagningen lite snabbare. Mm. För om du viker ihop kalvköttet med prosciutto emellan, då måste du steka dem lite längre på båda sidorna. Mm. För att, och sen blir det en annan smak när man också då steker skinkan lite grann. Ja, just det. Det var därför jag tänkte, för att det, då har du inte, vet du, det är ett tips till dig kanske, att du tar dem dubbelt då, så, och tunnare kalv och så viker ihop det, så slipper du bekymret med att bränna skinkan. Okej, tack. Jag tar med mig allt, för att, ja, men grejen är den. Nej, men vi kan väl utbyta erfarenheter. Verkligen. Jag menar, du får ju berätta hur man ska leda fotbollsprogram här sen. Ja, jag ska göra det alldeles strax, för jag har nämligen en lista med några grejer som har upprört mig genom åren. Kan tänka mig det. Mm. Så, nu vet jag inte, nu kommer vi till ett moment då, som jag brukar då göra. Oj! Innan man steker dem så vänder man dem lite lätt i mjöl. Mm-hmm. Varför då? Därför att dels så får man lite bättre stekyta och sen kommer då mjölet som blir kvar i pannan att reda skyn lite grann. Då har du den, grunden till såsen. Då går det väldigt fort att koka ihop den, därför att tanken är ju att skyn som blir ska ju vara tillräcklig. Det ska inte vara för mycket sås, men så att det lägger sig runt varje köttbit så att den blir lite extra saftig. Är smart. Så att jag kommer lägga dem ner så här nu och låta dem ligga där, för att jag har nämligen ett tillbehör som jag har tänkt laga till dig. Mm. Som man normalt sett kanske inte serverar till saltimbocca, men det skulle man absolut kunna göra. Mm. Vi gör ju det idag. Vi gör ju det idag. Vad det nu är för tillbehör. Och det är då... Aha. Gemsallad. Gott. Som jag ska steka. Ah, ja. Har du ätit stekt sallad? Ja, jag brukar grilla ibland. Ja, dela den där bara lite olja och kringsalt. Ja, ja. Och sen grilla på den, tycker jag är gott. Då så. Men vi avslutar de här så att jag kommer att ha lite salt på den andra sidan här. Mm. Och sen det man kan tänka på är, jag brukar ta efteråt så här, man... Ta hand om dem. Ja, men lite grann så att det inte blir för mycket mjöl. För det är bara, det är lätt, annars kan det lätt bli mjölklumpar och så blir det för mjöligt och men inte gott. Men låter den ligga, för, alltså inte bara dyrt, utan du lät den ju ligga ett tag. Finns det någon anledning? Nej, utan det är bara egentligen därför att jag gör ett moment i taget. Så jag la ner alla. Ja. Okej. Okay. Och sen vänder jag. Sen torkar jag av lite så. Efter den där första ölen, ja. Det brukar ju vara liksom när man börjar plocka fram och hackar och ja, så. Just det. Sen när man lagar maten, ja, vad händer alltså, då? Ja. Då är man ju inne på ett glas vin sen till, bara så att vi är överens. Jag kommer ju lösa, för att du känner dig väldigt delaktig i matlagningen. Ja, det är positivt, det är otroligt bra. Nej men självklart, så brukar jag också laga. Okay. Så att, det är inga konstigheter. Mm. Okej, vi börjar närma oss. Tyckte du att det var ett fult sätt att be om ett glas vin? Eller? Absolut inte. Okej. Går det bra med lite italienskt? Nej, fantastiskt. Fantastiskt. Jag tänkte att... Men du, jag ska ju strax börja steka här och då kommer tack, du gå undan. Det var därför jag tänkte att nu närmar vi oss den fasen och måste ha lite rött vin. Och då tycker jag vi skålar det här, för sen så kommer ju en fråga då som jag har funderat på länge. Aj då, nu kommer det alltså. Ja. Jag tycker det går bra så här långt. Gör det? Jag tycker det, ja. Mycket gott. Barberade Alba. Ja. Mm. Nej, men en fråga såklart. Därför att som journalist så måste ni vara professionella och vara liksom... Men du måste ju ha ett lag som du själv håller på. Mm.
Nu finns det sånt. När det gäller den svenska fotbollen så har jag under hela min journalistkarriär gjort en grej av det. Men jag tyckte att det är viktigt att förhålla mig neutral. Ja. Så det fortsätter jag med. Mm. Sen finns det utomlands och det är lite inte så kontroversiellt eller så känsligt. Och framförallt inte när jag kan meddela att jag håller på West Ham. Jag menar, någon måste ju göra det. Ja, och det är liksom inget hot mot någon heller. Var kommer det ifrån? Bestämde mig tidigt. Familjen, det kom i släkten liksom. Det var ett lag som spelade fint på och var världsmästare utifrån tre spelare. Ja. Martin Peters, Jeff Hurst och Bobby Moore 1966, då jag föddes. Så varför inte? De gjorde England till världsmästare. Alla kom från West Ham. Det finns en staty på dem också. Okay. Sådär. För jag håller på Liverpool då, ska jag säga, som jag måste också... När valde du det? Jag valde det på tidigt 70-tal. Ja, okej. Okay. Mm. Då har du haft några svåra år i alla fall. Jag har haft några svåra år. Det är skönt. Ja, men nu känns det ju riktigt bra. Ja. Alltså, senaste åren har ju känts bra. Du, salladen då. Du brukar grilla den, jag kommer steka den. Mm. Jag har två pannor här. Salladen kommer jag steka i den här. Lite olivolja. Och sen lägger jag ner dem bara med snittytan neråt. Mm. Är det hög tempo den där då? Nu, nej. Inte? Nej, men inte jättehög temperatur. Jag är på 6:an av 9. Jaha. Jag vill ju ha koll på båda pannorna samtidigt. Mm. Är det för varmt där nu? Då kommer det bli för stressigt. Plus att jag vill också att salladen ska bli genomvarm utan att få för mycket färg. Mm. För stekytan, smaken av stekytan, den vill jag ju ha i köttet. Okej, okay. För annars är det ju snyggt när man liksom grillar och får en liten kyss. Ja, absolut. Men det kanske blir för... Nej, men det kan vara gott. Men jag, det här ska ju vara stekt sallad nu. Mm. Alltså att den blir genom, att den blir tillagad. Okay. Kalvköttet. Höjer jag upp här. Olivolja i. Sen har jag en annan panna här och det är egentligen bara för att jag lägger över dem där i när de har fått tillräckligt med färg. Så nu är det bara att steka dem här i och här i kommer ju sen såsen att tillagas också. Skinkan neråt. Alltså det ser ju gott ut redan, eller hur? Gör det? Ja, ja. Jag tycker det. Jag hoppas att du... Här har jag ju kalvfond som jag kokat själv, så det är inget salt i den. Ja, men du ser, nu är det ju direkt där. Alltså. Ja. Det har kokat själv. Nu blir det ju svårt, omedelbart, eller hur? Kalvfond kokat själv. Du började igår kväll alltså. Ja, det här har jag faktiskt haft i frysen. Men det finns numera, kan man köpa i frysdiskar så finns det många ställen som har kalvfond som är kokt på riktigt. Mm. Därför problemet med... De andra kalvfonderna som man köper i koncentrat eller tärn, det är att de innehåller så mycket salt och då kan du inte styra sältan själv. Det är ju det som är det största problemet. Okej. Okay. Nu vänder jag på de här. Du ser att skinkan har fått lite stekyta. Ser jättefint ut. Och nu kommer jag steka dem 30 sekunder till på den här sidan för att sen göra såsen här i och sen lägga tillbaka köttet. Det man ofta glömmer bort, det är att köttet i sig fortsätter ju tillagas av sin egen värme. Lite efteråt, ja. Ja. Jag tycker det ofta blir bättre. Alltså, om man steker på en fisk, som jag ofta då gör. Exakt. Eller så här, att liksom, den får vila sig klar lite grann. Är det rätt tänkt, eller? Det är helt rätt tänkt. Så är det ju. Bra. Du är ju påläst. Ja, men jag... man har väl gjort sina misstag. Men det där var ganska... men det verkar göra många rätt också. Men det där var ganska kort också. Ja. Det är klart det är tunna... Så nu är de ju här då. Och då kommer vi ju då till det som ska ske här i. Mm. Nu sänkte du värmen där. Ja, nu sänkte jag värmen. Du ser ju här i att det sitter ju. Mm. Finns smak där. Sänker värmen nu så att det ändå inte går för fort här. Nu. Då tillsätter jag torrt vitt vin. Och då kallas för deglacera. Alltså när man kokar ur all steksmak som finns kvar i pannan. Mm. Det behöver man inte kunna. Alltså, ordet behöver man inte ordet kunna. Behöver man inte kunna. Det viktiga är att man kan det här eller inte glömmer bort det. Ja. Det ser ju redan nu att den får att man kokar ur, att den blir gyllenbrun redan nu är den ju, ser ju god ut. Ja, det gör ju det. Salladen vänder jag på. Oj.
Snyggt. Du ser, det blev det där i alla fall. Ja, det blir ju lite... Ja, ja, men... Och det alltså, var på sexan bara? Bara på sexan. Ja. Nu kan jag krydda den då på snittytan så här. Peppar. Inga konstigheter liksom. Nu tar jag flingsalt. Ja, därför att nu vill jag att saltkristallerna ska ge lite extra knaster. Det blir väldigt gott. Mm. Och sen när det är klart... Och så blir det inte för salt, eller hur? Utan det blir liksom... Det här gott. Ska ju vara lite neutralt till. Alltså, att det blir gott salt, liksom. Exakt. Eller hur? Ja. Hur länge deglaserar vi? Det här ska koka upp. Det är ju typ, handlar om en minut egentligen. Det är ju det som är fördelen med en väldigt vid panna. Att det får ett snabbt uppkok. Alkoholen försvinner. Man får bort den yttersta syran från vinet. Mm-hmm. Så att man kokar upp, så man bevarar frukten i vinet. Och till slut även då mustigheten när det får koka ihop. Okay. Så att det ska koka någon minut bara när det är så här lite. Det är ju bara en deciliter vitt vin. Mm. Sen brukar jag göra så här då, att jag tar lite extra salvia, såklart. Lägger i. Kalfon. Och fördelningen där då? Deglaseringsvin kontra kalfon. Du hör att jag tycker att det blir ganska kul att jag tagit till med glosorna. Exakt. Hur mycket då? Men det är typ 2 deciliter kalfond i. Och det beror ju såklart på hur reducerad ihopkokt den är. Mm. Men det viktigaste här är ju bara egentligen att det ska koka ihop nu till en simmig sky. Mjölet som var från stekningen då kommer ju se till att den blir lite rädd eller lite simmig. Så du menar det som liksom droppade av från ja. De här köttbitarna ja. Räcker för att få ihop Absolut. Det? Absolut. För nu gör jag inte så mycket sås. Jag behöver ju bara vara tillräckligt med sås så att det räcker till de här. Mm. Mer sås går ju inte att göra. Mm. De här stänger jag av nu, så får de gå på eftervärmen. Skyn här, lite peppar. Lite salt. Och sen får den där koka nu. Och då under tiden så kan jag ta bort tandpetarna då. För de vill man ju inte ha. Och det är inte någon snygg delikatess eller nej, detalj alltså, sådär att få göra det själv eller nej. Nej, det är ju bara jobbigt. Alltså det är bara jobbigt. Det ska vara gjort tycker du? Ja, jag tycker det. Mm. Det är ju försöker alltid hitta den bekväma vägen. Ytterst pinsamt sådär. Det har ju hänt såklart att en gäst sitter med en tandpetare då. Nej, men det är pinsamt, för det ska inte vara det i maten tycker jag. Tandpetare ska man be om. Ja, exakt. Eller inte ens ja, be om. Ja, det kan ju vara för att de säger ursäkta. De här brukar jag ta efter varmrätten. Ja, då får man liksom krypa till korset och be om ursäkt. Så de slänger jag nu och lägger dem där. Och nu är det så här då. Att skyn här kokar. Och då gäller det att vara med och smaka av. Alltså kockar är ju alltid supernöjda. Åh, vad bra det blev. När de står i tv-rutan. Ja, ja, men det är ju... Och är det alltid på första tagningen? Jag är inte nöjd med den här än. Den är inte färdig. Alltså, det finns en god grundsmak, men den är inte klar än. Men vadå? Så där kan du inte säga. Vadå? Det är... Jo, men det är ju alltid så. Men det är ju å andra sidan bara det vi får se. Och det är inte säkert att... Ja, men det är ju ungefär det är som så att i alla sammanhang. Det är ungefär som att jag skulle säga till det med sportjournalister som sitter i studion. Men de skapar det här dramat och så här. Fast det kanske inte är så spännande. Det ligger 6-0 liksom, 10 minuter kvar. Men det finns en möjlighet! Ja, har vi hamnat där nu, Ola? Att vi ska liksom hålla på... Bara testar av. Nej, nu tycker jag vi ska men det har du rätt i. Nej, vi behöver förbröda oss här. Det ja, nej. Nu så. Så här är det. Att jag får bara ett snabbt uppkok här. Lite smör i det här. En liten smörklick. Därför varför då? Därför att smöret kommer att runda av smaken. Så att den blir jämn i sin helhet. För nu när man äter den så kan den vara lite spretig i smaken. Det är ju väldigt gott, men med en liten smörklick så blir den mycket rundare i smaken. Och då gäller det att jobba in det kalla smöret. Inte vispa, utan du ser att det jobbas in och sakta försvinner. Och att såsen också då, att det lierar sig så att den går ihop. Annars om du bara slänger i en smörklick och går därifrån,
Då kommer ju smöret smälta och lägga sig ovanpå såsen. Då går det ju inte ihop till den jämna skivan. Men då är det ju, även om det här kan tyckas vara liksom en, bara en skysås, så är det ju ändå lite... Så är det. Alltså, man måste behandla det med lite varsamhet. Det måste man göra. Nu är jag nöjd med den. Och då kommer jag göra så här. Att jag ställer tillbaka den här på plattan. Silar av såsen. För här i då finns det ju salvian som har gjort sitt. Salt och peppar. Ja, du ser ju. Och nu har jag då perfekt mängd sky för att ge smak till varje köttbit. För det här ska ju bara liksom se till att det håller sig saftigt. Ja. Och eftersom köttet är väldigt lättstekt så kommer det orka med ett snabbt uppkok. Just det. Sen är det dags att äta. Och då kan jag göra så här då samtidigt att de här salladerna lägger jag ihop så här. Sen tar jag lite parmesan här. Sen ska jag ha rikligt med parmesanost på den här. Snyggt. Så nu, Ola, nu börjar jag dra ihop det. Nu är vi snart där alltså. Ja. Du ser väldigt koncentrerad ut. Ja, men nu, det här är ju liksom... Det här är viktigt. Ja, ja. Det här är viktigt. Det måste, jag vill att du ska bli nöjd. Men det är ju oftast det handlar om också. Att sätta de där små detaljerna. Det gäller ju egentligen allt. Att vara noggrann in i det sista. Sätta de små detaljerna som gör den stora skillnaden. Mm. Vill du smaka? Ja. Lägg upp. Lägg ut är det i mitt jobb, men lägg upp! Ja. Jag trodde aldrig du skulle fråga. Tycker att det har tagit lång tid? Nej, det tycker jag inte. Du gör det långtråkigt här. Nej, det tyckte jag inte. Nej, det är superintressant att just höra de här små detaljerna som du är inne på. Som gör stor skillnad. Så är det ju i alla jobb och alla sammanhang, eller hur? Det är ju, om man sätter alla de där små sakerna så blir det och vad är utmaningen tycker du i ditt jobb då? Vad är motsvarigheten till de små detaljerna? Ja, men det, alltså, det är ganska mycket tror jag som... Att laga en bra rätt eller göra en bra låt. Ja. Jag tror alltså att man har alla ingredienser. Bra råvaror, alltså bra matcher, bra rätt. Ja, bra idrottare att göra program runt. Så tror jag att det är ganska mycket, som i det här fallet, att det ska gärna vara lite sälta. Gärna något bäskt eller starkt och sött och lite surt. Alltså lite allt så att det inte blir bara samma av allting. Och att det är ett brett spektrum i innehållet. Mm. Och det både i tonaliteten i en fotbollsstudio till exempel eller en sportstudio överlag. Och sen att man kan bredda det till att inte bara ha ett perspektiv, en före detta fotbollsspelare, utan kanske lite mer annat också om ekonomi och politik och fysiologi och allt möjligt. Att det, alltså ett större perspektiv. Nej, men det går nog att överföra på allting. Finns det en straffläggning i köket? Alltså det måste, jo men det måste du göra såklart. Men får klura på den. Jag brukar alltid avgöra innan det blir straffläggning. Nu är det dags att äta. Härligt. Mm. Det är snyggt. Tack. Hur tycker du man ska... Alltså, ofta är det så att man vill smaka på den ena eller den andra först. Ja. Tycker du att man ska blanda ihop det direkt? Jag brukar alltid smaka varje sak för sig. Ja. Och jag får en sån här, då tar jag lite av köttet. Exakt. Alltså, jag känner detsamma. Ja. Ska vi göra det eller? Vi kör. Ja. Varsågod, hoppas det smakar. Tack. Vilken lyx att få se dig. Sätta ihop det här på så nära håll också. Mm. Oh. Det är som i Trastevere. Är det det? Ja, det är bra. Riktigt gott. Härligt. Vad skönt. Du var inte nervös. Ja, men grejen är den att jag är oftast lite nervös. Jag ska inte säga att jag är nervös. Men jag är förväntansfull och jag anstränger därför att jag vill ju att alla som jag bjuder på mat ska vara nöjda. Ja. Och jag tror att den känslan är otroligt viktig att behålla. För mig är den viktig. Mm. Tack. Gott. Skål. Vad roligt. Snyggt. Och kul att du kom. Verkligen. Trevligt. Och det är bara fortsätta. Och lärorikt. Ja, var det? Känner du att du har fått med dig någonting nu eller? Absolut. Ta bort tandpetarna. Ja.
Inte fuska med tändstickor. Nej, och... Och att... sen framförallt det här lilla minijoxet med skynsåsen. Ja, exakt. Att man verkligen jobbar igenom den. Ola, fortsätt ät. Mm. Njut. Och så gott, Marcus. Och tack till er som har tittat. Vi fortsätter äta. Mm. Receptet på den här rätten, det får ni här nedanför. Och ja, vi ses om en vecka eller något annat. Eller något annat. Vi ses när vi ses helt enkelt. Ja, det gör vi. Ja. Hej då! Ja, det var väldigt bra tillbehör. Tack för det. Det är lite matigt med parmesanen på. Mm. Ändå lätt. Och sen att man får någonting som är varmt till. Mm. Jag gillar det. Superbra tillbehör.